Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figen. Och en liten kort video här där jag tänkte berätta lite om saker som händer på Twitch. Det är nämligen så här, jag har gått och blivit partner. Och i samband med det så har jag även bytt namn på min Twitch-kanal från Dualdi Gaming Extra till Figen. Dels för att Dualdi Gaming Extra är lite kortare, eller längre, än Figen. Och det är skönare att ha ett kort namn som är enkelt att komma ihåg. Det andra är ju att folk i chatter tror att jag är Dualdi Gaming ibland. Så att nu heter jag Figen i chatterna. Och följer ni mig redan på Twitch så behöver ni inte göra någonting. Är ni intresserade av att se när jag streamar, och det kommer troligtvis bli Minecraft, jag kan tänka mig streama lite GTA och Counter-Strike, då kan man följa mig på Twitch, och det är alltså twitch.tv/figgen. Länk finns i beskrivningen. I övrigt då, i och med att jag är partner, så finns det nu då även en möjlighet att prenumerera på mig på Twitch, och det kostar ungefär 50 kronor i månaden då. Men inget ni behöver göra, utan det är någonting ni känner att vill ni stötta mig ekonomiskt på något sätt, ja då trycker ni på den knappen helt enkelt. Men i övrigt så kommer det då vara gratis att titta, självklart. Så att det är alltså twitch.tv/figgen som gäller. Och jag ska försöka här i sommar streama järnet helt enkelt. Och försöka streama i alla fall någon gång varannan vecka, tänkte jag. Och det kommer bli olika spel, och ni kanske vill se även... när jag testar spel, jag släpper ju ett avsnitt där jag testar kanske något helt okänt spel ibland, och ni vill se på det. Sen undrar jag lite, vilka tider brukar ni titta på streams? Skriv gärna i kommentarerna. För att jag skulle kunna streama liksom på lunchtid, om det vore så. Eller på morgonen vid 8 ett par timmar, eller på kvällen ett par timmar. Så vad passar er bäst? Jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Hej hej!